Jo, det gällde de här 700 kronorna som herr Göran hade lovat mig. Det har gått ett tag nu. Just det, ja. Det är ju du med de tre barnen. Ja, de står väl utanför och väntar, om jag har förstått det hela rätt. Orättvisor. Här sitter jag och klagar över att det inte finns någon is i kylan, medan andra får ta hand om trillingar. Men hon har min sympati, det ska hon veta. Nej, jag har inga trillingar. De har olika åldrar. Jag antog att de var trillingar. För någon skulle vilja dela sängkammaren med dig mer än en gång. Det begriper jag inte. Jag lyckades själv knappt klara en gång. Här är 1000 kronor. Det är 700 kronor till dig och dina barn. Och sen är det 300 kronor som en kompensation till den kar som du lyckades snärja 3 gånger. Eller 100 kronor till var och en av dem, att det var olika karar. Det är väl mera rimligt. Viktigast är väl ändå att man får betalt för sitt hårda arbete, eller hur? Tror du verkligen du hinner plocka upp den där? Har du tur så kommer du inte behöva den. Jag är lite besviken på dig, Albin. Du sa att Nilsson skulle vara ensam igår när jag gick för att fixa honom. Istället så väntade han med ytterligare 2 män. Det var visst inte. Ja, svaret. Det var ju nästan som att han visste att jag skulle komma dit. Alltså Irene, jag lovar att det inte sa till någon. Jag skiter i vad du lovar just nu, om jag ska vara ärlig. Du var den enda som visste att jag skulle dit igår, så du får ursäkta om jag känner att du är huvudansvarig till att jag har blodat ner min päls i onödan. Och åtminstone fixa så jag får träffa Ben och Falk i fredag. Förstår du hur svårt det är? Jag har blivit knullad av en jävla massa folk. Och jag har dödat en jävla massa folk. Du har lyckats med det första. Om du är smart så slipper du lyckas med det andra. Jag vill att du fixar ett möte med Göran Benefalk i en rum. Utan att säga att det är mig han ska träffa. Nu! Silver Play. Jag personligen kan inte ordna det, men om du pratar med mig...
Så du, hon är våldsamma, va? Något jag hörde på vägen in. En före detta hora som har gått på sack. Som det stämmer, förmodar jag att du inte är här för att sälja dina tjänster. Jag är här för att jag försöker få till en tätt med en viss person som jag står i skuld till. Han som skulle hjälpa mig med det jag fick förhinder. Problem med familjen? Problem med en kula i skallen. Albin Öst. Albin Östlund. Så heter han, ja. Medelmåttig kille. Trevlig men oduglig. Skitsamma. Han satt i alla fall på information som jag tror att även du har. Jag gissar att du känner till namnet Göran Benefalk. Vi har gjort affärer tidigare. Det var en av hans killar som blåste skallen av Albin. Jag skulle behöva träffa honom. Varför ska jag hjälpa dig? Om jag ska riskera livet, då vill jag vara säker på att han är där när jag kommer. Jag har ingenting att vinna på det här. Ursäkta? Pengar har jag redan. Om du menar vad jag tror du menar. Jag har säkert jättebra på att knulla. Jag vill ha lite bättre valuta för pengarna. Det råkar vara så att Benefalk har en revisor. Det sägs att han är den enda som vet var min saliga hustru ligger på graven. Om du lyckas ta reda på detta, lovar jag, ska jag boka ett möte med Benefalk. Ersättning. Formkostnad på vägen. Det lär uppstå. Du är för fan helt sjuk. Jag vill bara veta var hon är begravd. Och jag vill ha en skrivmaskin i äkta guld. Man kan inte få allt i det väl. Varför kan du inte bara berätta? Vad har jag gjort dig? Du har inte gjort mig något. Men tjänster kräver en tjänst. Var det inte därför Burman skickade hit dig? Vill du att jag ska gå på något nytt jävla ärende åt dig, eller? Folk betalar dig för dina talanger, va? Säg ett namn så knäpper jag honom gratis. Ge mig bara namnet på gravplatsen. Inte det talangen. Jag hörde något om ditt förra yrke. Du ger namnet på gravplatsen som betalning. Fick du reda på det jag bad om? Din fru ligger begravd bakom Sankta Annas kapell. I Gransop. Jag vet var det ligger. Glömmer du inte något just nu? Jag ber min sekreterare boka ett möte. I mitt namn. Och att det ska ske hos Benefalk. Det borde garantera att han är hemma när du kommer. Var är han någonstans? Varför är han inte här? Du är inte lika diskret som du är träffsäker. Han visste att du var på väg. Säg vart han är någonstans, så kanske du slipper fler ställen att blöda från. Nu jag funderar på en sak. Vad tar du mest betalt för egentligen? Knulla eller mord? Var är han? För helvete! Han stack ut i magasinet nästgård när han hörde att du var på väg. Thank you.
Hur mycket betalar han? Jag lovar att jag kan betala dubbelt. Det var ju gulligt och så, men jag har fått gå igenom en hel del för att få tag i dig. Hur är det du brukar säga? Det viktiga är att man får betalt för sitt hårda arbete. Jag känner att man även bör få det man betalar för, och du betalade redigt för bra jävla många år sedan. Du kan låta pistolen ligga kvar där borta. Och vem fan är du? Han jobbar väl för fan för dig? Du har försökt hindra mig för att få tag i den här horgubben. Den enda som ska få döda honom är jag. Tänker inte låta någon prisjägarhora knäppa mannen som våldtagit och mördat min syster. Säger namnet Ångström dig någonting? Ja, men det var ju inte min... Hon var 14! Du ska dö. Och du ska försvara dig. Ditt jävla as! Saken är väl att han är... Vi är tillbaka till horeri nu.